Nu hörni så är det dags för riktigt viktig musik skulle jag vilja säga. Den är inte bara bra, den är väldigt viktig också. För i början av mars så är det premiär i Malmö för föreställningen Vinnaren tar allt med Medborgarbandet. Ett kollektiv av artister och kreatörer som vill få oss att engagera oss i det som händer i vårt samhälle istället för att känna maktlöshet. Två av initiativtagarna är Nina Persson som ni känner igen från åren med Cardigans och även Kristina Amparo. Här ska ni få höra Medborgarbandet med Var ligger Sverige? Varsågoda. Sverige, Sverige, Sverige. Började vid gränsen. Vissa av oss måste dra den själv. Vi tappade känslan. Det här var ingen vanlig kväll. Semestern blev fantastisk, men nu tog verkligheten plötsligt slut. Att hålla